Ta fram anteckningarna. Jajamän. Vad är det du har skrivit i den boken egentligen? Det ska du få se alldeles strax. Ja, du skriver aldrig i bok, utan du skriver ju alltid liksom med telefon eller dator eller digitalt. Så det här är ju något jag är lite orolig för. För er som inte kikar så sitter jag med ett anteckningsblock här. Jag har aldrig sett det i hela mitt liv, tror jag. Nej, men jag har 2 anledningar till det. Okay. Första anledningen det är att jag filmar helbilden till vodcasten med min telefon. Ja. Och anledning nummer 2, när man skriver ner saker, då sätter det sig på ett helt annat sätt. Ja. Så, ja, därav. Okej, ja, jag köper det. Jag har bara aldrig sett det, så jag är bara en chock, men jag köper det. Nej, jag hatar att skriva, så min handstil är kråkor. Du skulle inte kunna läsa vad som står här i. Nej. Yo hörni, what's up? Välkomna till ett nytt avsnitt. Hoppas allt är bra med er. Och på tal om hur läget är. Hur är läget med dig, Jules? Ja men hallå, god morgon. Jag mår bra. Oj vad det lät tveksamt. Jag menar typ tvärtom, jag mår jättebra. Något som hände i veckan, varför jag mår så bra, det är att det har inte hänt något. Men helt plötsligt, jag berättade ju för dig att det var torsdagen förra veckan. Då fick jag en sån här rus av, alltså litet lyckorus. Så här att jag bara att jag bara, fan vad bra jag mår. Jag tror jag fick, om man ska bara lägga ord på det, att jag fick en känsla av så här enorm tacksamhet. Att jag bara så här, vet du vad, jag mår bra. Alla i min omgivning, jag har koll på dem liksom. Det känns som att alla mår bra. Din mamma mådde bra, men hon är ändå, du fattar. Nu tappar jag bort mig direkt. Det här, alltså jag måste ju skärpa mig. Alltså det här funkar inte, Julia. Jo, i alla fall, det jag skulle säga. Så fort jag kommer in på en sidespår så bara försvinner jag. Det är helt sjukt. Jo, men så kände jag så här, jag har tak i huvudet. Jag har mat hemma. Nu ska jag gå och dansa. Jag är taggad. Jag är frisk. Finally. Jag har dig. Jag jobbar med mitt drömjobb. Och varje dag är skitspännande. Jag har ingen aning vad som händer imorgon. Livet, vet inte. Men jag kände bara mig lycklig. Och så har jag gått i lite lilla lyckoruset hela tiden. Och känt så här, jag bryr mig inte om någon annan. Bara mig och allt. Det handlar egentligen bara om att vara lycklig. Liksom gått i den här positiva andan. Och sen hände någonting. Typ förrgår eller igår. Okej, vad hände då? Nej, men då tappar jag allt det här. Eller efter helgen så tappade jag det lite på, jag vet inte. Då kom jag tillbaka så här i liten ångest. Så här, jag borde göra det här och nej det där och det där är dåligt. Och, då tappade jag den här tacksamhetskänslan och så försökte påminna mig själv om den här känslan. Jag bara, nej men jag ska gå tillbaka till den för jag vill vara i den. Så där vill jag leva. Så som jag kände då, genuint vill jag leva resten av mitt liv. Det är typ mitt nya mål. Så hela tiden försökte peppa mig att komma tillbaka till det. Så varenda negativ tanke försökte jag säga, nej, kom ihåg, lalala. Och sen så fick jag komma tillbaka till det. Och igår då, skala det kort, så fick jag lite ångest inför den här dagen att vi ska spela in. För jag har fått lite, det här är ju ett nytt format för oss. Det är en podd, vi har annars dansat i YouTube. Vi har aldrig liksom öppnat upp oss eller pratat på det här sättet. Och då blev jag så här, shit, jag har delat med mig för mycket. Åh herregud. Och så fick jag så här, du vet, bara en cringe-känsla i hela kroppen. Och bara, åh herregud, vad har jag gjort? Och så blev jag så här, med typ avsnitt 2 tror jag det är. Får jag bryta det lite där? Varför känner du cringe? Men varför känner du cringe över det? Nej, men det ska komma till då. Jag tror det var avsnitt 2 när jag grät. Men så, avsnitt 2, kom igen. Fattar när vi är på avsnitt 57. My Snälla, God. det går som att jag liksom desperat var öppna och bara, hjälp mig. Typ avsnitt 2. Nej men jag vet. Jag ska inte vara så hård på mig själv. Men igår då så fick jag lite att jag ångrar liksom att jag hade öppnat upp mig så mycket. Och så blev jag så här, gud vad, det ångrar att jag är rädd att jag gjorde någon ledsen. Och då menar jag typ mina vänner och min familj typ så här, för jag som inte pratat med dem, fick jag dem nu då att känna sig dåliga eller att jag utelämnar dem eller att jag inte vill prata med dem. Så blir jag så här, shit vad konstigt. Allt det jag sa så är liksom högt för mig själv också första gången.
Så det var ju liksom att jag pratade med mig själv, med dig, med alla första gången. Och så valde jag det här, alltså göra det i en podd offentligt. Och då blev jag så här, då känner jag mig liksom lite patetisk på något sätt. Och jag hela tiden dealar med att nej, det var jättemodigt, det var bra att du gjorde det. Jo, men var det också så här ett rop på hjälp? Eller varför valde jag den vägen? Och så varför... Jag kan ju prata med mina vänner och med familj. Varför gjorde jag inte det då? Varför valde jag den här vägen? För nu har ju vänner och familj hört av sig. Och då blir jag så här, jag är jättetacksam över det. Men jag känner mig också lite så här, det är dumt gjort. Men så här då, det fanns ju egentligen inget motiv bakom varför du berättade det här i podden. Det handlade ju om att vi hade precis varit med nere i Lund på Dansa för livet och med Avicii eller Tim Bergling Foundation for a better day. Och så låg det färskt på näthinnan och de gjorde lite intervjuer med oss också och ställde djupa och tuffa frågor. Ja. Och då rev det upp lite saker för dig som låg färskt när vi gick in här och spelade in sen. Ja, det låg jag var inte heller beredd på det. Jag hade ingen aning att du skulle droppa den. Nej, det visste inte jag heller. Det låg ju liksom bara på näthinnan på något sätt. Och så kom vi in på det. Vi skulle berätta vad vi gjort och så och så där och då, du vet, som jag sa till dig igår, att när man sitter här inne, nu har jag också glömt det. Jag har glömt att folk lyssnar, för det är bara du och jag i ett mysigt rum. Ja, för vi har ju 3 stycken kameror som står här. Men vi sitter ju och snackar med varandra. Man glömmer ju dem, hej. För när man, alltså, i början är man medveten, men sen kommer man in i ett så här tugg. Och då glömmer man det, och då är jag rädd att jag säger saker som i vanliga fall skulle jag aldrig säga det. Och det är väl också en bra grej, jag guess, att jag vågar öppna upp mig här, att jag känner mig trygg här. Men sen, eftersom vi spelar in det här och släpper det en vecka senare, på den veckan hinner jag få så mycket så här, gud, vad sa jag egentligen? Ska vi klippa bort det där? För det blir så, jag hinner tänka på det. Du vet, man får lite så här, vad gjorde jag egentligen? Så jag är lite så här att jag ångrar inte att jag öppnade upp mig, för jag tycker alla ska öppna upp sig, men jag ångrar lite att jag valde att göra det på det sättet inför mina nära och kära. Det känns lite orättvist. Jag vill inte att de ska känna att de har varit dåliga vänner eller inte sett eller hört, för det är absolut inte deras fel. Jag har bara svårt att öppna upp, att prata om tunga saker eller känsliga saker. Och då sa jag till dig igår också, jag ska verkligen hålla det kort, för det här var bara frågan hur jag mår. Jag tycker inte det finns någon anledning att hålla det kort. Vi är här för att ventilera och diskutera, så att, kör på. Men jag har inte sorterat tankarna själv, det är lite mer det att men jag menar, du har ingen anledning att hålla det kort. Nej, men jag vet inte riktigt heller vad det jag menar. Ja, det är så lite nya tankar då som dök upp igår då. Vad ska jag säga? Du sa till mig igår. Jo, jag sa till dig igår att jag har nog inte heller svårt för att prata om det. Jag har bara svårt att börja prata om det. För hur egentligen, om man vill prata om någonting tufft, eller något man går igenom, eller tankar, eller whatever it is, hur gör man? Alltså jag menar verkligen det, rent praktiskt. Hur gör jag? Om jag sitter med min familj eller mina vänner och sånt där, och så har vi jättekul, ska jag bara jag vill prata om något. Alltså, hur kommer man in på det om det inte sker naturligt? Om det skulle ske naturligt, då tror inte jag har ett dugg svårigheter att öppna upp. Jo, absolut, men med lite rätt frågor, och att någon kanske ställer frågor. Skulle inte få några frågor alls och bara sitta och snacka och alla bara kollar på mig som frågetecken, absolut. Och klart jag inte säger något, men förstår du vad jag menar? För när man träffar sina kompisar, och är det ofta så att man har en trevlig stund, eller jag träffar min familj väldigt sällan för de bor så långt bort, och då sitter vi och äter och har det gott och skrattar och skämtar. Och då tänker jag inte ens kanske på tankarna jag skulle behöva lätta på. De är inte just där just då kanske. Och då känns det inte heller som att jag känner dem. Ja, och just när vi satt där då i avsnitt 2, just då kände jag de känslorna och vi pratade om det. Så då blev det naturligt att komma in på det. Och då blev det också väldigt starkt, uppenbarligen, eftersom jag började gråta för mig. Och då sa jag, okej, men hur i vanliga fall, hur gör man för att prata om saker som tynger en? Och då menar jag, ja, hur gör man? Jag tror att det funkar inte, eller gör för mig i alla fall. Jag skulle inte vara bekväm att dra upp det i en sån gruppsituation. För oftast när man hänger ett större gäng, då kanske det är ett sammanhang där man ska ut och käka middag, eller man ska göra något skojigt. Det är inte läge för det. Nej, men precis. Så
vill man känna att man behöver ventilera sig med någon av sina nära vänner, då kanske man får umgås med den på tu man hand. Typ, du, kan vi ta en promenad? Kan vi ses på en fika? Och ibland kan det vara så enkelt som ett telefonsamtal. Ja. Men också, för jag vet att du, och det tycker jag... du absolut, om någon ställer dig frågan så kan du dela med dig till en viss grad. Jag anser att du är ganska stängd känslomässigt ändå. Låt mig prata klart. Men du vill gärna att någon ska öppna dörren för dig. Du säger inte till en av dina nära vänner, du fan, kan jag ringa dig eller kan vi ses på en promenad, jag skulle behöva snacka om det här. Det sker ju inte. Nej. Men jag själv är inte heller så duktig på det, men jag har vänner som är duktiga på det. Och så här, bör de snacka om någonting, då visar de det. Ringer mig eller frågar, kan vi ta en promenad eller vi har skrivit lite om det i en chattgrupp och sen när vi ses, då snackar vi om det. Att lite så här, om jag känner att jag behöver stödja mina vänner, ta för er lite. Ja. Inte vänta på att de ska erbjuda sitt stöd hela tiden heller. För att man vet ju själv hur svårt det är att veta vad som pågår i folks liv. För att det är omöjligt. Jag då som har gått igenom och fortfarande går igenom allt med min mammas cancer. Jag kan ju fortfarande skratta och ha roligt. Ja, självklart. Bara för att någon går igenom något tufft, du ser ju inte det vid första anblick. Nej. Så... Men det pratar vi om sist också. Man vet aldrig vad som försiggår bakom kulisserna. Och därför ska man alltid checka in. Om det är svårt att veta det, så får man kanske ta lite eget ansvar ibland och så här, absolut, rycka tag i sina vänner och ta det man behöver ifrån dem. Absolut. Och det står jag helt bakom, tycker jag. Jag säger det till alla att man måste prata och lalala. Men jag har verkligen tänkt på det för att eftersom jag själv var svårt för det. Varför tror du att du var svårt för det då? Men det är nog det jag snackade om sist gång, att det är svårt att visa mig svag eller jag känner mig löjlig, att jag känner mig patetisk, jag känner mig... Ja, du sa någonting som jag reagerade på igår. Att du har svårt att gråta inför folk. Ja. Att då känner du dig patetisk. Ja. Och det skulle jag säga, det hör inte till det normala. Nej, kanske inte. Jag tycker inte det i alla fall. Nej. Jag vet inte. Men det du sa... Jag tror det hänger ihop lite med varför du inte gärna delar med dig i onödan. Ja. Och att jag har dålig erfarenhet av det. För att när jag har delat med mig, då har jag sen efter ångrat mig. Och känt som jag känner nu med podden, att det är så här, det är liksom kliar i kroppen. Så här, det där var jobbigt. Varför gjorde jag så? Nej, nu kommer folk tro det här. Nej, nu kommer folk misstolka det här. Och du vet, tankarna bara svämmar över. Blir jätteövertänkande då. Och det här du sa om att det är jättebra att man träffar en kompis och man säger att jag skulle behöva prata lite, gå en promenad. Jättebra. Mitt problem då, om jag skulle bestämma det blir så laddat för mig att på onsdag ska jag träffa min kompis och ska jag öppna upp mig och prata. Det blir så stort. Men skulle man sitta och ha det trevligt och bara snacka som vi gör nu, då är det inga problem. Eller lite problem, absolut. Det är inte lätt. Men... Ett motförslag då? Alltså här, jag vet att vuxenlivet nu, det innebär tyvärr att man kanske planerar en vecka framåt. Och i Stockholm, man bor långa avstånd från varandra och allting. Men så här, då kanske man kan dra en spontanare. Kan du ses i eftermiddag? Alltså, och kan då inte personen det, kanske man bara kan ta ett snabbt samtal. För det är ju när man ska ses om 5 dagar och prata om den här stora grejen. Ja, då fattar jag att det blir laddat. Men om man bara försöker ta det direkt. Ja, för då hinner det inte byggas upp så mycket. Nej, det är en bra grej. Sen också, jag vill gärna känna det jag känner när jag berättar om det, för det är lättare att sätta ord på vad det är man känner. Om man mår bra och har en jättebra dag och så ska man börja snacka om det, då är det väldigt svårt att bara, just det, då ska vi se, då ska man grotta ner sig. Det är svårt att grotta ner sig från noll. Jag tycker det är svårt. Men det jag vill komma fram till nu då, vad hela börjar med, att jag har mått väldigt bra senaste veckan. Jag har haft som det här lyckoruset. Och att försöka se så här, det här kanske låter lite klyschigt, men det fina är de små sakerna. Typ så här, det var fint väder hela förra veckan, typ så här fantastiskt höstväder. Jag gick och så här bara njöt. Jag bara typ tog en bild på ett träd för att det var så fint. Alltså, och typ när jag tog en bulle på balkongen, allt är bara så här. Det var ju trots allt kanelbullens dag i fredags. Ja, det var ju ändå det, därför jag var så lycklig. Nej, men då bara så här, alltså,
vet du vad? Alltså allt annat som jag bekymrar mig i mitt liv, all stress, all prestationsångest, allting som varit så här, det spelar egentligen ingen roll. Allting handlar egentligen om att bara vara lycklig och göra det man själv vill. Typ sådana känslor satt jag och så var jag typ bekväm med det. Ja. Så jag mår bra och mitt nya mått och mina mål som jag ska försöka hålla i, för mitt humör går ju upp och ner, upp och ner, upp och ner. Ena veckan är jag lyckligast i världen, andra veckan gråter jag. Jo, tack. Så det jag ska försöka komma ihåg, att jag vill gå tillbaka till den känslan. Och att jag vill att det är min grundkänsla hela tiden, att jag vill nå tillbaka dit hela tiden. Att vara lycklig for no specific reason. Förstår du? Jag menar inte bara så här att jag är lycklig för att jag fick det här jobbet. Det måste inte vara en sak. Utan jag har det väldigt bra. I'm happy for myself. Sen finns det också den andra sidan av mig som är så här: you're not good enough, you need to push. Absolut, men jag vill gå tillbaka till den grundkänslan. Ja, men jag fattar. Och jag vill göra vad som krävs för att jag ska må så. Typ varje dag. Vad gör du för att påminna dig själv om den känslan? Ja, nu är det här en ny känsla för mig, så jag vet typ, jag gillar att skriva ner grejer i allmänhet. Typ såhär notes till mig själv. Det känns typ lite som hela det året är så här hitta sig själv år. Är det en åldersgrej? Är det en medelålderskris? Ja, men medelålder? Vad menas? Nej, för vadå tusan. Medelålder? Lågålderskris skulle jag kalla det. Ja. Vad menar du med medelålder? Nej, glöm det. Nu bröt du allting. Nej, men jag vet inte. Jag bara tänkte så här, det här året har varit så här LA, det var lycklig, men vissa dagar var man så här lite så här ängslig och vad gör man här och vad ska jag när jag kommer hem och jag började känna känslor jag inte kände riktigt innan, vet man, så här, och kommer jag bli något i mitt liv, så här lite letandet, och jag borde vara med det här. Och sen när man kom hem, då var det så mycket stress och vi hade så mycket jobb, och sen har det här sommaren varit jobbig och då har det också varit mycket känslor, som jag grät med uppenbarligen i avsnitt nummer 2. Och sen nu det här att jag går lycklig. Det känns som att jag går och letar efter så här mig själv lite i år. Vad som passar mig och vad som är okej för mig, och jag vet inte. Så jag tycker du har letat efter dig själv i flera år. Ja, det är sant. Just det, som du är så upp och ner med det saker och ting. Det lät bättre än när jag sa det, men när du sa det så bara, det är sant. Jag tycker du har varit så de senaste åren. Så det är inget nytt. Ja. Men sen, vad är det jag letar efter sen då? reflekterar man över andra grejer. I år tycker jag. Och föredrar andra saker som man inte har gjort innan. Har inget exempel att langa just nu, men jag känner att jag hela tiden blir ju tryggare och tryggare i mig själv. Ja. Och det är det som är gött med att bli äldre. Och där är jag lite avundsjuk på dig. För du är så himla trygg i dig själv. Att det är nästan irriterande. Att det är så här, du kan vara så himla, som nu sitter liksom så här är jag. Ja. Och Take it or leave it. Ja, om lite så. Men det är gött psykiskt att bli äldre, för man blir lugnare här uppe. Men det är inte gött fysiskt, för man känner att kroppen blir äldre. Den är tuff. Och det är också stress. Inre stress i mig. Speciellt där ens kropp är ens instrument. Japp. Det är jobbigt. Ja. Men det är också vad livet är. Det är vad livet är. Men jag måste bara be tittarna om lite råd här, eller tittarna och lyssnarna, för det vi snackade om tidigare, hur man tar hjälp av sina vänner och nära och kära. Det är faktiskt jättesvårt. För det är jättelätt att säga, nu bara prata med någon. Ja, men rent praktiskt, hur gör jag? För om jag ska säga hela familjen, nu samlas vi vid här på bordet, det blir så himla pressat. Hur tar man upp någonting jobbigt på riktigt? Så kan inte ni dela med er av era bästa tips? Om ni lyssnar, man kan faktiskt kommentera på Spotify, och kikar ni på YouTube så släng en kommentar. Eller på DM på Insta också. Så dela med er av era bästa tips, för att det är inte lätt. Nej, sen vill jag också bara, jag vet inte vilket avsnitt, vilket dag är det här, nummer 6? Nummer 6. Herregud vad tiden går. Men då, det här är nummer 2, som sagt då. Avsnitt nummer 2, det var länge sedan. Ja, jo. Men jag har fått väldigt många fina meddelanden från både, framförallt nära och kära, men också från tittare och lyssnare. Jag vill bara tacka för det. Jag har inte tackat sådär jättebra om det innan, för att jag ville sådär glömma det, för att jag tyckte det var jobbigt att det avsnittet ens finns ute liksom. Men jag vill bara tacka igen för det, och jag vill verkligen inte, alltså det är verkligen min mardröm att någon av mina vänner ska känna att de har varit en dålig vän, för det är tvärtom. Alla mina vänner är fantastiska, och det är
att it's my bad, det är på mig att jag inte släpper in folk. Ja, så hur mår du? Jag vill bara säga att mina 2 vänner, Alex och Lars, är också fantastiska. Du har fler vänner. Ja, Massa jag vänner. nämnde trots allt Thomas sist, och 3 vänner. Du har jättemånga fina vänner. De kanske Det har jag. nämns lite här och där. Det gör de. Vi etablerar dem sakta men säkert. Sakta men säkert. Snart är det din tur. Yes. Och på tal om tacka för fina meddelanden och folk som lyssnar och så. Jag vill verkligen tacka alla som lyssnar och kikar på podden. Jag kan säga att komma in hit på onsdagar och spela in. Det är faktiskt höjdpunkten på veckan för mig. Jag tycker det här är så sjukt roligt. Jag tycker också det här är väldigt mysigt och trevligt. Och nu när jag tittat på alla podd, jag har förstått så mycket om mig själv. Saker jag säger, men gud, vad håller jag på med? Ja, du menar beteenden. Ja, beteenden. Sätt jag uttalar saker på. Jag bara, va? Vad säger jag? Att jag är lite mumlig av mig, det vet jag. För att jag pratar väldigt snabbt kanske. Och alltså, den där, jag är hela tiden. Och att jag ser på mig själv och sitter och letar ord. Man bara, men herregud, prata bara. Ja, men man lär känna själv. Jag tycker i alla fall det är trevligt. Jag tycker det är sjukt kul. Jag ser fram emot det här varje vecka. Så tack till alla som lyssnar och kikar. Uppskattar er något otroligt. Jättemycket. Och sen har du också fått väldigt fina meddelanden angående din mamma och det du öppnar upp dig och berättar. För du har ju också öppnat upp dig. Absolut. Mycket. Vi har öppnat upp oss väldigt mycket på väldigt kort tid. Jag tror det är det som känns så annorlunda. För vi har aldrig gjort det. Och det blir lite läskigt när man bara, wow! Vad hände här? Uppenbarligen satt vi och bar på mycket. Ja, alltså, vi har ju aldrig varit så här öppna på våra plattformar. Det är det jag tycker vi har ju gjort dans och sen har vi gjort mycket challenges, testa videos och lite resevideos. Men då har det varit videos som så här, vi gör en specifik sak. Ja, och det är det jag tycker om med det här med poddformatet. För att jag tycker inte jag har ingenting att dölja så sett. Och jag tycker det är inget fel. Men ja, idag är jag ju en sån känsla att det var lite mycket på en och samma gång. Jag känner mig lite. Men imorgon är jag annorlunda. Jag går ju upp och ner hela tiden. Det är jättejobbigt att hänga med. Jag tycker synd om dig som lever med mig. Man vet inte vad man vaknar upp till idag. Sen måste jag bara få in, för jag tror inte vi har nämnt det i podden, men vi har ju ett ledord som heter Be You, Be Kind. Och det är exakt som det låter. Be you, var dig själv oavsett vad. Men var också snäll, både mot dig själv men också mot din omgivning. Så var dig själv fullt ut, men var samtidigt snäll. De 2 delarna, får man till dem, då kommer man sjukt långt. Jag tror också det är success. Ja, men det mindsetet kommer du väldigt långt. Ja, men det mindsetet vill jag ha. Plus den där tacksamhetskänslan och lycklighetsruset jag fick i kroppen for no reason, som jag vill ha varje dag. Att det är så här, vad det är härligt att leva. Sen att man glömmer sina problem lite, det blir så här, det är världsligt. Ja. Det viktigaste är att man mår bra och är glad. Anyways, men hur mår du? Du sa aldrig riktigt det, tror jag. Jag mår bra. Ja. Men jag ska också recapa veckan lite snabbt. Vad som har hänt sen senast. Vi hade kanelbullens dag. Väldigt viktig dag. Jag fick Stockholms godaste kanelbullar. Jag vet att alla snackar om Lillebrors bageri, men glöm det, hörni. Jag käkade från Hanssons bageri. Om någon har missat det så är det jag. Alltså dina kanelbullar is the bomb. Jag vet, I'm sorry. Det är så nice också att du gräddar dem inte riktigt färdigt. Ja, jag gillar när de är lite sådär degiga. Ja, det är gött alltså. Ja, det är kul att hitta någon som är likadan. Love it. Och så mycket pärlsocker på. Ja, det ska och så vara är det viktigaste... överdrivet mycket. Man ska inte ens se bullen nästan. Exakt, och viktigaste steget av allt är direkt när de kommer ut från ugnen så penslar man dem med sockerlag. Så att det blir så här, det låter det bullen och stelnar det, så det blir som lite så här krispigt knäck. Bara tunt. Sen hade vi en date lördag i helgen. Den vill jag gå in lite mer på sen i och med det vi ska prata om idag. Ja, men jag kommer gå in på den lite nu, men vi kommer spara det vi ska snacka om sen också. Nej, men på grund av min mammas cancer och allting så har jag börjat spendera lite mer tid med familjen, vilket har betytt att jag inte kunnat jobba som vanligt och då har mer fallet på dina axlar. Så får tacka dig för att du har varit världens bästa flickvän genom allt detta, för det har du verkligen varit. Men bara för han fick bullar.
så tog jag med dig på en hel dag av dating. Men sen nu när man reflekterar över så det var en ganska konstig date-dag. För det började med att vi gick in i Newports nyöppnade julbutik i NK-gallerian. Som för övrigt var alltså det mest magiska jag någonsin har varit i butiksmässigt. Men det är så här, när jag la upp det på Snap, jag bara, vi dejtar, men vi går också och kollar i inredningsbutiker. På inredning som vi aldrig kommer ha råd med förmodligen. Men fast det var inte så att vi gick dit med flit. Det var inte så att vi bara, vi ska gå. Okej. Det var en plan. Jag visste inte det. Jo, för jag visste att du skulle gilla det så pass mycket. Ja, men det var ju precis, det var ju fin grej. För jag tycker om julen, jag tycker om så här mysiga julgrejer och mysiga världar. Och ja, vi kommer in på det sen med USA-grejer. Så jag tyckte det var typ den bästa dagen i mitt liv. I och med det här lyckoruset. Jag gick och bara... Nej, alltså butiken var helt magisk. Alltså glöm Gamla stans julmarknad. Det är hit ni ska gå. För att det var så sjukt fint i butiken. Det fanns också, man kunde skriva brev till tomten och lägga liksom på brevlådan. Det stod så här, den var röd och det stod tomten på den. Hur sött som helst. Sjungande pingviner utanför butiken. Alltså de hade dekorerat till max. Man vill ju gå dit. Nu är vi där på en lördag faktiskt. Så det var inte så mycket folk. Men jag kan tänka mig julruschen sen så är det mycket folk. Man vill gärna gå dit innan som julrush. När man kan gå runt där och få plats i butiken och mysa lite. Och det är liksom julsaker exakt överallt. Och det är liksom väldigt amerikanskt. Det är liksom stora grejer och granarna. Det är inte svenskt. Nej, precis som du säger, amerikanska granar med så här bowties på grejer och stora julkulor. Mycket glitter och ja, så man går där och bara wow. Sen är det ju, julkulorna var inte så dyra, men Newport, det är ju ett väldigt pricey märke. Så jag gick ju bara runt och drömde om mitt framtida hus där jag har råd med allt det här. Men oavsett, sen finns det ju, butiken fortsätter ju med deras vanliga grejer som inte är julgrejer. Den är ju fantastisk också. Alltså jag gick och typ tog på allt. Doftljuset kostar 7000. Var det sjukaste att jag visste inte ens att det fanns doftljus för 7 lax. Vi sa att brintiden måste vara for life. Det måste gå i arv. Förmodligen. Vad gör man när den är slut? Man bara, nej. Jag brände upp 7000. Snacka om att bränna upp 7 lax. Alltså verkligen. Sen fortsatte vi i det amerikanska temat och gick på Mr. Cake för en lunch/fika. Och det var på deras nyöppnade location på, vad heter den, Regeringsgatan. Ja, det kan det heta. Och den var riktigt nice faktiskt. Jag gillade den för det var lite större lokal och lite ljusare. Och sjukaste bakverkare jag sett. Men Roy Fares. Nej, men alltså det är så vackert så att det hör hemma på ett museum typ. Roy Fares kan sin grej, så att säga. Ja, det är en annan nivå. Du tog värsta goda macka med pommes och grejer och sen delade vi på en cinnamon bun roll och sån här amerikansk. Men jag tog en fralla. Det var typ den godaste frallan jag ätit i mitt liv. Vad var det för bröd? Fast det godaste vi åt, det var ju pommesarna. Pommesen. Alltså tänk alla pommes vi ätit i våra liv. Varför var Mr. Cakes pommes livet? Nej, alltså det var de bästa pommesarna jag ätit någonsin. Vad har han gjort? Det kändes som de var friterade 5 gånger om. Det var... Och så... Eller var det vi som var döhungriga? I don't know. Och så aiolin till var magisk. Alltså jag kan typ vilja gå dit nu och äta det sen. Men jag såg på TikTok att det finns ett ställe i Stockholm, för det finns tydligen pommes-VM eller något världsmästerskap i pommes. Där vill jag vara jury. Och då var det ett ställe i Stockholm som vann. Den är sjuk. Som vad var det hette? Pomfritterian eller något. Jag vet inte vad det är. Ja, så det måste vi kika in. Ja. Och sen på kvällen så hade jag bokat bord på ett ställe som inte du visste vart vi skulle till. Och du hade lite smått panik över det här. Du frågade typ 20 gånger vart vi skulle på kvällen. Jag bara, men låt det vara en överraskning. Kontrollbehovet. Och då gick vi och käkade ramen. För det gjorde vi när vi var i LA. Och du har tjatat om det sedan dess. Ja. Och det roliga var att vi gick och käkade ramen på ett ställe. Alltså vi gick. Jag bara, vart ska vi? Och så var det här ramenstället. Så det var också kul att vi gick så länge och bara hamnade på ett ställe. Jag bara, jag har aldrig varit här. Vart är vi? Det var skitmysigt. Det ligger vid Sofia kyrkan på Söder. För jag bodde i det området under mina första år i Stockholm. Så då hade jag varit där för många år sedan. Så jag tänkte länge att ta med dig dit. Ja, och så ligger det en gata upp, så det är aldrig så att jag aldrig varit vid Sofia kyrkan. Men det var bara att vi gick från Medborgarplatsen och så gick. Jag bara, hallå. Man går inte förbi det här stället. Eller man går inte dit om man inte vet om det. Exakt. Så det var det som var så kul. Och när det bara stannade och filmade, jag bara, vad är det du filmar? Här är väl ingen restaurang? Jo, det var det.
Ja, jag tyckte det var en jättetrevlig dag. Och det var så skönt att vi tog en sån dag verkligen så här, idag ska vi vara lediga, vi har planerat i 2 veckor att så här, den lördagen ska vi inte göra någonting. Och det var så skönt så här, bara vi gick upp 8 tror jag när vi vaknade, käkade till frukost och så bara tog dagen lite som det kom. Uppenbarligen hade du en plan, men jag visste inte om den planen. Jag visste bara att vi skulle äta på kvällen. Och jag tänkte gå en promenad och det var skittrevligt. Du är riktigt så här, om du vill så kan du vara riktigt romantisk. Ja men så precis, om jag lägger manken till då kan jag göra det mesta. Ja. Du säger typ så här, ja men jag lagar inte mat. Nej, vilket det jag inte gör. Det är du som står för matlagningen, vilket jag är sjukt tacksam för. Men så här, vill jag dra ihop någonting, då gör jag det. Vill jag baka något, då gör jag det. Men det sker inte ofta. Nej, det är en gång om året. Baka, det var nog, jag tror jag ska tillbaka en gång. Ja, det är nog vad jag kan komma ihåg också. En gång om 7 år. Men jag har gjort det. Du har gjort det. Nej men du är väldigt duktig på det. Jag är väldigt tacksam för det som flickvän här. Att jag vet att när du anstränger dig då går du in för det. Typ igår, det var ju saker jag aldrig ens hade förutsett att du skulle. Det var inga klassiska saker. Vi ska gå och kolla på Newports julbutik som jag typ inte ens visste fanns. Och ramen och promenaden och det var bara väldigt trevligt. Men vi måste bli bättre på att dejta. Ja. Men det är ju där med, som vi har snackat om tidigare, nya strukturen och allting. Ja. Att vi ska få mer tid över till sånt här. Ja, och tid över att helgerna är lite fria och kvällar och sånt så man kan gå och göra det man vill eller umgås med kompisar, familj eller vi tillsammans eller. Exakt. Att man inte bara slänger bort dem. Men på tal om Newport-butiken och amerikansk jul. Jag hade tänkt att vi ska gå igenom det här avsnittet lite. Vad är vår obsession med USA och varför gillar vi USA så mycket? Jag tror att alla i vår närhet är så trötta på att höra om vår LA-resa och LA. Det känns som att det är det enda vi snackar om. Men vi är ju lite obsessed. Uppenbarligen. Det får våra nära bara ta. Och våra tittare och följare och we love it. Alltså jag älskar ju att typ kolla på så här filmer och serier som utspelar sig i USA, specifikt LA alltså. Men jag älskar att bara prata om våran resa och våra framtida resa som inte är bokad, som jag drömmer om och sånt där, och mitt framtida liv. Nej men jag vet inte varför jag byggt upp en sån fascination om just USA och LA. Jag vill ju upptäcka hela USA också. Men det vet jag inte när mitt liv jag ska göra. Men det hade varit dröm. Alltså jag har inte ens varit i New York. Som liksom är, nej. Vi båda har ju bara varit i LA. Jag har varit i LA 3 gånger, du har varit där 5 gånger va? Ja. Sen har jag varit i San Francisco har jag också varit och i Vegas. Men där när jag var i LA så har jag gjort lite resor därifrån. Det har ju inte jag gjort. Nej. Och våra vänner som vi pratade om ett annat avsnitt, Natalie och Niklas, shout out, som gifte sig. De åkte på sin bröllopsresa och gjorde liksom en liten roadtrip där. Och det såg helt magiskt ut. Det är så här, vad jag vill göra det. Jag vill upptäcka hela USA. Ja, en sån roadtrip vore dröm. Jag skulle vilja se allt från den där klassiska Californien roadtrippen, Las Vegas, jag vill se New York såklart. Men jag skulle också vilja se liksom så här, the typical USA. Åka till någon annan delstat. Ja, precis. Åka till någon så här, få lite småstadskänsla. Det hade jag velat känna på. Ja, eller åka typ till så här Louisiana, nej men någon så här söder. Eller typ upp till Kanada, vet, de här skogsmiljöerna. Man ser de här insjöarna i så här berg som stiger sig hur långt som helst. Nej, jag vill se allt. Jag vill till och med se Chicago, alltså Sydamerika, alltså det finns så mycket I Sydamerika? Men kommer du in på det nu? Det är ju ett annat. Jo, det är ett annat land, men det är ändå Frankrike. Det är ändå lite USA för mig. Jag vet att det inte är USA. Nej, det är absolut inte. Det var nära. Ja. Vi kanske ska till Cabo. Eller Tulum. Vi gillar att säga Tulum. Vi drömmer om att åka till nu Tulum. Det var inte direkt. det vi skulle prata om. Förlåt. Jag går tillbaka. Spola tillbaka. Så. USA. Vi var ju där i 10 veckor. Jag brukar säga 3 månader för lättare. 10 veckor i början på året. Jag tror alla redan vet det här. Jag vet, jag vill bara säga det igen. Don't forget. Men om vi skalar ner det till, vi måste hålla oss till poängen här. Vi kan inte detracka hur mycket som helst. Varför vi är så obsessed med USA. Då får man ju gå ner till lite så här
roten av det. För att vi båda har ju velat ta oss till USA och varit i USA långt innan vi träffades. Och för mig kan jag nog säga att det började med när jag kollade på Step Up-filmerna. För då, jag vet inte vart första Step Up-filmen utspelar sig, om det ska vara i New York eller om det ska vara nej, det borde vara i LA. Jag har ingen aning faktiskt, jag har inte tänkt på det. Men då går de på någon sån här cool skola. Inte det LA. Tror du inte? Nej, det är en sån här konstskola. Den ser inte ut som, den ser mer ut som något New York-hållet. Ja, men då går de på någon sån här skitcool skola som heter så här typ MSA eller någonting. Och så, ja, Konst, ja. Ja, och så konsttränare. Nu får du konsttränare. De danstränar där. Och så här, de bästa går där liksom. Jag vet att jag ville gå där. Liksom, jag målade upp den bilden i huvudet att jag ska flytta till USA och jag ska gå på den skolan eller vad den nu motsvarar i verkligheten. Jaha. Så det började redan där för mig. Men det var ju jättemycket ballett och jazz och... Ja, men så gick Channing Tatum där och så ändå var cool. Han gick ändå inte där. Att han gjorde det? Fast han gjorde ju inte det. Typ. Nej. Han fick ju typ komma och vara vaktmästare för han gjort inbrott i skolan. Men sen gick han ju där. Det slutar väl med att han blir antagen. Hela filmen slutar med att han blir antagen i skolan. Jag kommer inte ihåg. Fast nej, han tränar ju där. Han får ju träna ballett och så. Whatever. Nu sidetrackar vi som fan igen. Skitsamma. Jag har ju min bild av vad det var. Och därför, jag berättar om varför jag byggde min obsession med USA. Fattar. Och det började där. Så jag skulle säga att det är tack vare dansen från början. Ja, självklart är det. Eller? Det är väl inget konstigt, va? Men då är det självklart för alla som tittar och lyssnar. Nej, men för oss? Ja, men om allt är självklart för oss, då behöver vi inte prata om någonting i podden. Okej, hej då. men va? Det är inte så att du har en obsession med USA på grund av maten. Det också. Nej, men det är inte så det började. Det började med... Ja, det är klart. Jag åkte ju till LA för att dansa. Vad snackar du med som jag är dum i huvudet för? Ja, men jag blev bara chockad över att vi går ju till roten av vart det börjar och sen bygger vi därifrån. Ja, jag tänkte vi skulle börja berätta om, som jag sa, vi var där i 10 veckor. Ja, folk vet det. Folk är görlästa. Men vad gjorde vi då? Hur bodde vi? Vi dansade. Ja, men det sa jag inte. Jag frågade hur vi bodde. Vi dansade. Ja. Får jag berätta den då för de som inte vet om det? Alla vet om det, men för de som inte vet om det. Jag var där i 10 veckor. I början på året. Vi hyrde ett Airbnb. Och det var ju ett hus, man ska säga, gästhus. Som tillhörde ett annat hus och som en familj hyrde ut. Och den här familjen var så trevlig. Och det här gästhuset då, det ligger liksom separat. Så vi har ju egen ingång, vi har egen adress. Vi träffar inte dem liksom. Och de hade staket sånt emellan. Men de var jättesnälla. De bjöd oss på middag och de hade världens gulligaste hund, Benny, som kom till oss. Gav oss massa tips och hjälpte oss jättemycket. Så ja. Och när vår kompis Lars kom och hälsade på. Det är helt sjukt hur det här kommer upp. Alltså det är varje avsnitt. Alltså, I'm sorry Lars. Då var de jättetrevliga mot han också. Liksom, jättegästvänliga. Och det var ju liksom ett större liksom, lite minihus än vad vi har idag. Alltså vad vi bor i. Så det var ju sovrum och badrum, kök, vardagsrum. Så vi jobbar ju där liksom. Med vårat. Och så hyrde vi bil. I hela perioden hade vi en Chevrolet. Ja, Chevrolet Malibu. Ja, passande. Ja, nice. En sedan. Ja, så hade vi den och så åkte vi, spelade in på dagarna, gjorde massa dansvideos, collabade med andra dansare och kreatörer. Utforskade, upptäckte äventyr lite som vi är. Och så dansade vi på massa olika dansskolor. Och för er som inte kanske dansar eller så då, eller vet om det, där har du liksom världens bästa dansare, några av världens bästa skolor, kända stora koreografer. Så liksom det finns typ 1000 klasser och saker man vill göra varje dag som har med dans att göra, som inte finns här i Sverige. Och träningen är på en väldigt hög nivå, så man får så mycket av att åka dit och träna. Det är därför det är så värdefullt för oss att man får så mycket. Alltså 5 klasser är typ värt 50 klasser här i kunskap. Ja, verkligen. Och som jag snackade om med Step Up-filmen förut. Det här är ju lite verkliga versioner av det. I LA befinner sig verkligen de bästa av de bästa liksom. Ja, och att få vara på samma klass och se de här best of the best of the best of the best som man liksom följer på Instagram själv. Och man får så mycket inspiration. För man står liksom och träna bakom den personen och
man höjs liksom 5 nivåer till och så man har lite press. Jag älskar det. Det är skitläskigt också. Jag säger inte att det är så här woohoo! Alltså det är jätteläskigt att gå in på en klass med massa proffs. Och det menar jag inte. Jag är också proffsdansare, citattecken. Alltså jobbar som dansare. Men de här, alltså det är liksom så här Justin Biebers bakgrundsdansare som står där och ja. Anyways, det är fantastiskt för oss. Det finns massa skolor. Så vi åker ju ta en massa klasser och så äter vi också massa god mat, testar på. Men vi äter ju inte ute varje dag. För det som är med USA, framförallt nu, det har inte varit så innan, det är ju att det är så fruktansvärt dyrt. Alltså det är irriterande dyrt. Och när vi har varit i USA innan, sluta med händerna. Vad håller du på med? Varför håller du på och trummar? Snacka om att störa mig. Herregud. I alla fall, vad ska jag säga nu då? Tack. Lugnt. Jag letar efter blågubben. Han har gått och lagt sig. Han är inte med då. Han bara skit i det här, det är för mycket. Han är utbränd. Det var vad jag skulle... sa jag då? Jo, det är dyrt, så här. Dyrt. Priser, pengar, stress. Pengar. Nej, men när vi har varit i USA tidigare så har det inte varit de här priserna som det är idag. På grund av inflationen. Till och med dansklasserna är fruktansvärt dyra. Förr kunde jag ta en dansklass 80 kronor. Idag kan jag säga mellan 300 och 500 spänn. Det är sjukt skillnad. Det går inte. Alltså när man var där förr, då kunde man ta 2-3 dansklasser om dagen. Skulle man ta det nu, alltså 300-500 spänn om dagen per klass. Alltså räkna själv. Det går ju inte. Maten, svindyr, allt boendet, allting var så dyrt. Så vi äter ju hemma. Så vi gör frukost, lunch, middag oftast hemma. Men när vi är ute och kör, för det är så, om man inte varit i LA framförallt, det man inte förstår är att sådana fruktansvärda avstånd mellan allting är så stort. Så du måste ha bil. Och att ta sig hem om du är ute och kör lite, det kan ta, om du är i trafik, 2 timmar. Alltså inga konstigheter. Nej. I en och samma stad. Ja. Typ för oss, inte i stan tar det 10 minuter här. Ja, exakt. I Stockholm. Det funkar inte så i USA. Alltså, eller i LA menar jag. Stockholm är så litet i jämförelse. Ja. LA har liksom ingen så här city, utan alltid bara en stor stad. Så när vi är ute, då kunde vi typ så här få springa in och köpa en Subway-macka liksom. Och så unnade vi oss några gånger att vara ute och käka, och då valde vi kanske att gå ut på något så finare eller bättre som vi sökte upp och sånt där. Och det är så, jag tycker jag följer så många matkonton i USA eller i LA. Och alltså vad gör de recept eller visar de nej, uteställen? jag menar restauranger. Jag följer så många restauranger. Aha, matkonton. Ja, förlåt. Jag följer så många restauranger och kaféer och sånt i LA. Jag vill gå på alla, men alltså det kostar ju. Japp. Alltså det var löjligt när vi storhandlar mat på varje vecka. Alltså vi handlar för mycket pengar. Och då var det bara så här frukost och gröt och någon lunch. Det var ju inte något specifikt vi handlade. Nej, alltså jag fattar inte hur folk som bor i LA överlever. Nej, jag fattar ingenting. Alltså, men vårt boende, det var ett Airbnb som man lägger visserligen på lite då, men alltså jag vet att betala mellan 2 till 4 000 dollar för en studio apartment, alltså en etta i LA, det är inga konstigheter. Nej. Sen måste du ha bil i LA, för du tar det inte runt annars. Men det här vi pratade om innan. Har vi det? Ja. När vi pratade om flytten. Att folk tror vi ska flytta till LA. Okej, men jag bara drar det kort då. Men då pratar vi om hur dyrt det är och vad det skulle behövas. Men alltså allt som allt, alltså skulle du leva ett vanligt liv, inget extraordinärt. Alltså du lär ju tjäna ungefär 100 000 i månaden, easy. Om du ska bo där, ja. Ja. Och då snackar vi ingen lyx whatsoever. Nej, ett simpelt liv. Det finns en anledning varför alla kör Airbnb i LA. Varför man ser till att ha ett Airbnb i sitt hushåll. För det finansierar också hushållet. Ja. De har ju inte det för att de tycker det är trevligt att ha folk över. Nej, många är ju tvungna. Ja, många är ju tvungna för att göra så att man kan bo kvar. Ja. Men vi hade då om 10 veckor, det var en fantastisk resa, kommer vi aldrig glömma. Men det var ju lite regnperiod också. Och tydligen så hade vi hamnat i den värsta regnperioden. För att de sa att så här mycket brukar det inte regna och lalala. Men det var många veckor som gick bort av regn. Kan man reklamera dem? Och när det regnar i LA,
Det är inte som att det gör idag. Idag regnar det i Stockholm. Men när det regnar i LA, det regnar. Det regnar flera dagar. Alltså det blir översvämningar. Det är liksom ut och köra bil i en fara. Så det är inte så här, ta ett paraply. Nej, alltså dansskolorna, alltså, det läckte ju in vatten. Ja, och så får man upp så här varningar på telefon så här, life threatening weather, stay inside. Ja, och vissa dansklasser blev inställda på grund av Ja, för att man regn. inte ska gå ut och köra bil liksom. Ja, alltså tänk om en dansklass i Stockholm skulle bli inställd på grund av regn. Alltså, det var ju inte. vatten upp till så att alltså, däcken på bilarna nästan inte syns. Alltså det är upp till dörren liksom. Vi har ju många dansvideos från LA när vi just dansar i regnet. Vi tejpade fast ett paraply på kameran. Så det var väl det enda som är så här, det var synd. Ja. Vi missade många, för man blir liksom lite inlåst, för man måste stanna inne. Det var svårt. Vi försökte typ sätta oss på café och jobba och sånt, men det var typ 3 veckor och så var vi lite sjuka och sånt också. Så vi förlorade några veckor på de 10 veckorna och jag skulle vilja ha tillbaka dem, för det kostade mig väldigt mycket pengar. Det är väldigt dyrt att sitta inomhus och vänta på att regnet ska gå över i USA. Ja, där. Det är det dyraste man kan göra. Men det var inte sista gången vi var där. Nej, min dröm är ju absolut att flytta dit såklart. Men min största dröm som jag känner ändå så här, det är mitt mål, det är att kunna åka dit ofta. Gärna en gång om året. Men om vi ska address the elephant in the room. För många undrar ju så här, men okej, ni är så jäkla obsessed med USA. Varför tar ni inte bara och flyttar dit? Ja, men det har vi klargjort. Ja, men vi kan ha nya lyssnare längs vägen, det vet man inte. Så vi bara recapar det kort. Ja, gör det kort. Varför tar vi inte vårt pick och pack och bara flyttar? Tell them. Det är 2 anledningar egentligen. Och det är ju nummer 1, att det är så fruktansvärt dyrt att leva där, som jag precis gick igenom. Men sen är det här med arbetsvisa då. Vi som håller på inom underhållningsbranschen, vi måste ha ett entertainment-visa, vilket är jättesvårt att få. Kostar massa pengar att söka. Vi har hört att liksom med advokatskostnader och allting och ansökan så kostar det runt 100 000 svenska. Men sen är det ju ingen garanti att det blir godkänt. Så vissa får ju söka 2-3 gånger innan det blir godkänt. Liksom. Och så är vi 2 personer, så det är per man också. Per man. Och om du får det godkänt mot all förmodan, då gäller det bara i 3 år. Och du får bara jobba i den industrin. Så att vi ska flytta dit, vi behöver dra in 100 000 var. Ja, typ 100 000. Eller ja, när vi bor tillsammans så. Ja. Säg 150 000 då. Ja. Vi har ju inte jobb nu, vi flyttar dit direkt liksom. Nej. Och du får inte extra jobba. Det är det som är, du måste jobba med det du har sökt för. Du kan inte extra jobba på ett café, servitris. Du kan inte ta ett nattjobb någonstans. Det måste vara inom din business. Men, och då kanske vissa tänker, men varför flyttar ni inte dit och bara pluggar någonting och är där? Men det är ju jättelån. Ja, det är så lån på det. Jättelån. Ska du plugga på Santa Monica College? Det är jättelån. Men jag vill inte vara där och plugga. Jag vill vara där och göra vårat liksom. Ja, jag vet att även om jag har inte kollat vad det kostar och så. Jag har inte kollat på den lösningen. Men jag är inte heller intresserad av det. Nej. Och frankly känner jag mig lite för gammal för det. Absolut. Det är i så fall om det skulle vara... Jag har forskat lite på det, för jag var inne på det när jag var yngre. Innan jag träffade dig. För då, jag började med att åka dit i 3 månader själv. När jag var 2021. Och då ville jag också flytta dit. Och då kollade jag på alla de här. Och då, det var inte bara. Det var väldigt svårt och det var väldigt, väldigt dyrt. Det är inte så att du får det gratis. Du får ju ta studielån. Och de var ganska saftiga. Visst tror vi snackar... Jag kanske säger fel, men jag tror jag för mig att det var typ 1 miljonbelopp. Det är mycket mer än i här. Alltså en terminsavgift där är crazy. Det är crazy. Så det var liksom... Antingen signar man upp sig på det. Men nu är jag ändå så här 30. Jag har andra lån. Ska jag ha ett sånt 31. lån också? Ska jag ha andra lån också? Ska jag ta ett sånt lån också? Jag har också redan ett studielån från tidigare utbildningar. Det är så här, men då måste du... Men skulle det vara så här... Vet du vad? Jag tycker du ska flytta hit. Vi har potentiella jobb eller jada boende. Och det är den enda lösningen. Ja, men då skulle vi vara öppen för det. Men just nu är jag inte i det läget. Och jag har ingen... Det måste vara något väldigt simpelt som jag inte vill lägga tid på. Något tar så lite tid som möjligt. Men ska jag ta sådana sjuka lån för att läsa ett ämne bara för att vara där som jag inte bryr mig om?
I don't know. Nej. Då är min dröm hellre att jag kan åka dit ofta och träna dans och jobba med det jag vill. Än att åka till Santa Monica, which is far away, och läsa en kurs och betala miljoner för det. För man får ju vara där 3 månader som längst på turistvisa. Men det som är intressant, det är att det står inte hur lång tid det måste gå emellan besöken. Det finns faktiskt ingen regel på det. Nej, så jag skulle egentligen kunna åka dit 3 månader, åka hem en dag och gå dit 3 månader igen. Ja, rent tekniskt så kan du göra så. Det skulle jag hellre vilja. De skulle inte bli jätteglada. Nej, jag fattar att det kommer vara lite krångligt. Men det finns inget som säger att du inte får göra så. Nej, jag skulle inte göra så heller en dag. Men om vi skulle åka, en månad varje år. Ja. Det hade varit dröm. Eller jag vill gärna vara där lite, alltså flera månader utspritt på året. Jag skulle kunna vara där 1 månad i februari, 1 månad i september. Jo, men det är det jag menar. Om du har varit där 1 månad i februari, när du kommer hem, då borde du nollställas. Jag vet, men det gör det, ja. Ja, whatever. Anyways, så för oss funkar det fint att åka dit alltså i olika runder som vi har gjort nu, för att let's face it, alltså vi har inte de kontakterna i industrin där borta, så att det är inte så att vi kommer börja jobba inom dansindustrin i USA. Jag ser inte det hända och jag är inte redo att göra den satsningen. Men gör det vi gör våra dansvideos, samarbeta med andra som gör dansvideos i USA. Perfekt. Åka dit och göra massa roliga YouTube-videos och allting. Det är jag skittaggad på, men så här, åka dit för att jobba mig in i dansindustrin där. Jag skulle tro att det är möjligt, men det skulle ta lite tid. Sen menar, alltså dansindustrin är väldigt stor i LA. Det handlar ju inte bara om världsturnéerna med de största artisterna. Nej. För då är det audition, så då är det väldigt svårt. Du behöver en agentur och lalala. Men det finns ju andra dansjobb såklart, på samma sätt som här i Sverige. Det finns ju massa olika typer av dansjobb och det finns ju där också. Men det är ju inte bara att åka dit och nästa vecka har du jobb. Det kommer ju ta ett tag. Ja. Vi har ju ett kontaktnät, det har vi. Men det måste ju stärkas, och det är 1000 miljoner dansare där. Vi måste lära känna folk och det skulle ta lite tid. Men jag känner mig, alltså rent krasst, känner mig lite för gammal för att göra en ny satsning. Men det behöver inte vara en ny satsning, det är inte det jag menar. Du skulle bara kunna åka dit och fortsätta det du gör. Men det skulle ta tid innan för jobb, för det, alltså få jobb kontinuerligt. För det här i Stockholm har det ju tagit oss 10 år. Exakt. Att kunna överleva på dansen. Åker du till USA, du kommer få dansjobb. Men att överleva på bara dansen, det kommer ta flera år att bygga upp det. Som vilken annan bransch som helst. Ja. Och nej, jag är inte taggad på det. Nej, men vi har ju också våran grej, alltså vi dansar ju som vårat brand. Och så vi ska tjäna pengar på det också. Det kan vi göra utan att visa, så därför är jag inte så motiverad av att göra den här visa-processen. Nej, men I hear you, men jag bara säger att det lät så drastiskt. Nej, men du skulle fortfarande få jobb, det är inte det. Det är bara att du kanske inte skulle få vara fullbokad året runt. Du kanske får ströjobb. I don't know. Anyways, tänk att få åka dit, som vi sa då, 2 gånger om året säger vi. En på vintern och en på hösten. Nej, men sensommaren. Eller vad man nu sprider ut det. I don't care actually. Bara åka. Men det är ju priserna då som stoppar oss. Jo. Egentligen inget annat. För du och jag vill ju hellre, det här kanske låter jättekonstigt i någon annans öron, men du och jag vill ju hellre lägga pengar på USA än någonting annat. Ja. Köpa lägenhet eller... Ja, vi hade kunnat skita i USA nu i början av året och lagt på en kontantinsats på lägenhet istället. Men ja. Och det är jag tycker om det att vi drömmer ju om lägenhet och hus och bil och resor och sånt också, absolut. Men för oss, vi brinner så mycket för att åka till USA medan vi är unga och kan. Och vi inte har barn och vi har inget som håller oss tillbaka. Vi vill liksom utnyttja det lite, och det är därför jag tycker det är spännande. Det är ett spännande sätt att leva. Att nu tar vi vårt pick och pack och så drar vi till LA och så lever du och jag vårt bästa liv och drömmar och lalala. Ja. Alltså bara åka runt. Ni som varit i LA, ni som inte varit i LA, sätt er in i den här situationen. Lite bakgrundsmusik här, tack. Tänk att åka runt i LA på kvällen. Du vet när solen går ner, det är golden hour. Det finns ingen golden hour som i Kalifornien.
Alltså Molly Sandéns låt Rosa himmel. It's a thing. Himlen är rosa. Alltså tänk att du åker i bilen och den här solnedgången och himlen är rosa. Sätter på, för oss är det The Weeknd. Och bara åker runt. Och bara, alltså det är en sån vibe. Jag kan inte förklara, det är en sån vibe. Ja, det är helt magiskt. Alltså jag ryser bara tänker på det. Men jag skulle säga nästan ännu mer på kvällen när man ser alla city lights jo, men det är det. och allting för också. När himlen är rosa och solnedgången, snabbt efter det blir det mörkt. Det är så nice. Så du vill börja åka lite. Det är också fett nice att åka runt och lyssna på country. Det är nice, men jag tycker det är lite niceare med hiphopen och R&B. Och det här kommer lite på kvällen. Och jag tror varför man tycker det, dels är det bara något med LA som man inte kan ta på, hela miljön och allting. Det är en vibe. Men just med musiken, jag tror man connectar med den på ett annat sätt där, för att de som har skrivit musiken, de bor ju faktiskt i LA. Det är ju därifrån det kommer. Man känner liksom essensen i musiken på ett helt annat sätt. Håller med. Det är ju, jag tror det är det som bidrar till magin. Ja, och man känner på något sätt, ja, det, precis som du sa, det bidrar till en magi. Och man känner liksom så här någon upprymdhet. Man åker på Sunset Boulevard och ser de här billboards och allting och lyssnar på The Weeknd och så här, han bor förmodligen där uppe i liksom fucking Hollywood Hills som jag åker nedanför just nu. Han kanske skrev den här liksom. låten han åkte här. Men så sjunger de om Sunset Boulevard, de sjunger om Hollywood Boulevard, The Hills, de här gatorna och så här, åker man på de gatorna. Samtidigt som The Weeknd rappar om dem. Ja, men tänker på The Weeknds låt The Hills, just. Ja. Han sjunger ju I can't find your house, I need that info. Driving through the gated residential. Och det är verkligen så. Ja. Och sen när man kör där uppe då och man bara hihi. det låter jättetöntigt, men det är en vibe. Sen tror jag inte LA passar för alla. Nej. Vi har ju en passion för det på ett annat sätt på grund av dansen och det vi gör och vår uppväxt. Men det passar absolut inte för alla. Så mitt drömsnarr, de andra kanske har ett annat ställe. Men när vi var där, jag glömde säga det, vi gjorde så mycket i LA. Vill man se detta så finns ju så en serie på YouTube. Ja. För det är omöjligt att berätta allt vi gjorde i det här skedet. Men det jag skulle ta upp, vår kompis Lars kom ju hälsa på i 2 veckor och han hyrde ju en Mustang cab och det var soligt väder, vi tog ner taket och åkte bland palmerna längs vattnet. Alltså jag kan kolla tillbaka på de här videorna. Du filmar ju drönarbilder, men jag har också videos på min telefon. That was a vibe. Ja, det var magiskt. Det var magiskt. Då åkte vi faktiskt ut till Newport. Ja, det gjorde vi. Det var magi. Och det... jag vill bara prata om det här för nu kommer vi in i det. Jag ska faktiskt stoppa dig nu. Ja. Jag ska faktiskt stoppa dig nu. Åker ni dit, åk till Newport och... jag vill bo där. Men om USA... någon har någonting jag kan hyra. Jag har redan avbrutit dig. Du är klar. Hjälp Stopp. mig, jag tar mig dit. Du tjötar för jävligt. Jag vill inte vara här. Om man skulle lyssna, eller man skulle dra procent på vem som har snackat mest hittills i podden, så är det 70% Julia och sen är det 30% Nino. Jag har mycket att säga. Jag märker det. Och så dricker jag Celsius varje gång, det är inte bra. Stöpp med dig. Okej. Om USA nu är så fantastiskt som du säger, kan du nämna 3 saker som är bättre i USA än Sverige? Jag måste bara säga att jag fick inspiration av det här från Filip Ivanovic. Jag såg att han la upp en sån här video. Jag har inte kollat på hans, så jag är inte influerad så sett. Men jag tyckte det var ett nice koncept som jag ville testa här. Okej. Oj, det här skulle jag behöva mer betänketid på. Jag kommer förmodligen ångra mig efter det här svaret. Okej. Jag har 2 stycken nu. Och nu kommer du ta dem. Nej, men kör först då, om du har 2. Okej. 1. Och vad ska jag göra för ord? Hjälp mig hitta ordet. Man säger det sociala, viben, folket. Kulturen. Wow. Vad är det med den då som är så bra? Men alltså, folk pratar med alla. Folk är öppna, artiga, gästvänliga, väldigt trevliga. Tycker man om någonting, wow, vilken fin tröja du har. Till någon på gatan. Alltså, vem som helst. Det är liksom den viben. Och att
man pratar med varandra. Och när man träffar varandra, om två grannar möter varandra i hissen, då säger man, hej, hur mår du, läget? Presenterar sig. När vi var där nu, det kom en granne till oss som bodde typ 3 hus ner och bara, hello! Och så vinka och så kom han fram till oss och vi bara, ska han skälla på oss nu? Har vi parkerat fel eller något? Då tar han i hand och berättar, så, vem är ni? Ja, vad kul, och jag är det här. Och jag älskar det. Ja. Så kulturen, folket. Nummer oss? Vädret. Förutom när vi var där då, när det regnade lite. Men alla andra dagar när det inte regnade. Och vädret. Wow. Ja, magiskt. Och sen är det nummer 3 då som jag dansen såklart. Men inte om... Jo, absolut. Ja, dansen, 100% dansen. Ja. Jag hade vädret också. Hermapa! Du sa inte så mycket om vädret, men alltså det är klart det är asnice med soligt, men för mig är det också att det är så mycket enklare för oss att utföra vårt jobb. Otroligt. Eftersom det är soligt typ året runt i Kalifornien, förutom den här regnperioden när vi är där. Sen den här take away kulturen. Jag blev allergisk, ja. Förlåt. Att om man inte har käkat upp maten när man är på restaurang där, då frågar de om man vill ha en takeaway-låda. Jättebra. Alltså, älskar det. Var så minska många gånger matsvinnet. Det var så många gånger vi tog med oss maten för att vi orkar inte portionerna för att de är sinnessjukt stora där. Ja. De äter så mycket mat. Och då hade man oftast lunch till dagen efter. Ja. Jag vet, en gång när vi käkade på Cheesecake Factory, jag tror jag fick 3 måltider av en måltid. Herregud. Det var så sinnessjukt mycket. Då blir det helt plötsligt prisvärt. Ja, nästan. Då är det billigt att åka till USA. Men den kulturen finns ju inte här i Sverige. Nej. Man tar aldrig med sig leftovers. Jag gjorde dock nu det när vi var på Mr. Cake i lördags. Jättebra. Så det är USA så mycket bättre på, och vi borde anamma det här i Sverige. 100%. Men jag tror det finns en prestige i att, eller prestige, men kanske fel ord, men jag tror man liksom, jag ska uttrycka mig grovt, man tycker det är lite tattigt att ta med sig leftovers på restaurang. Jag tror jag uppfattar att vi har den bilden i Sverige i alla fall. Det känns lite pinsamt att skrapa ner maten från tallriken i en låda här i Sverige. Man gör inte det liksom. Jag hör vad du säger, men för mig är det nog bara att man aldrig ens har tänkt tanken, för att vi har inte den kulturen i Sverige att vi brukar göra det. Nej. Vilket är väldigt synd, för jag tycker det är 1, matsvinnet. Och 2, jag har betalat massa pengar för maten. Om vi inte har orkat upp den, varför ska jag slänga den? Det är ju fruktansvärt. Exakt. Ta hem den. Så vet jag inte om att det här med ramen riktigt när vi hos ramen är nog lite kört. Men du hade ju Miss Cake, hade du en liten wrap smörgås hade du kvar. Jag stöttar det absolut. Om någon har något dumt med det så kommenterar det, men jag ser bara fördelar med det. Ja, så de flesta restauranger har ju någon typ av takeaway-låda. Ja, så det är finns bara fråga ju. Det är inga konstigheter. Låt oss jobba upp den kulturen i Sverige. Jag tycker bara det ska normaliseras. Ja. Jag kommer göra det kommer inte ens ställa upp nu på restaurangen bara för att jag ska visa att jag tar hem. Och sen min tredje är att allt är inte så lagom i USA. Älskar. Man är inte rädd för att tänka stort. Älskar. Alltså, ja, det älskar jag med USA. Och att man vågar drömma stort. Får jag lägga till en liten parentes på den också? Får jag bara säga min först? Okay. Håll den tanken. Nej, men man är inte rädd för att tänka storskaligt. Man vågar satsa och göra saker stort. Och sen också att man vågar göra saker som är lite annorlunda. Jag glömde det i X-avsnittet. Men här i Sverige när vi berättar vad vi jobbar med. Nu får vi inte det längre. Men i början fick vi mycket frågan. Jaha, du jobbar med dans, men tjänar du pengar på det då? Ja, nej, men det är jag bara för skoj. Ja. Alltså, jag sa just att jag jobbar med dans. Inte att jag tycker det är kul att dansa lite. Nej, jag jobbar med dans. För folk, jag vet att för folk i Sverige så är det frågetecken. Men när vi berättar vad vi gör för folk som vi träffar i USA, du får ju aldrig motfrågan om du tjänar pengar på det. Aldrig. De tycker det bara är intressant och vill veta mer. Ja. För att där jobbar folk med allt möjligt. Ja. Men ja, allt ska vara så lagom här och passa in i ramen. Och den ramen finns inte riktigt i USA, och det älskar jag. Jag älskar också det, och det jag skulle säga som en liten side-note på det som jag lägger till, det är att när du berättar också om du har någonting, bara jag funderar på att göra det här, eller du berättar vad du jobbar med eller dina drömmar eller mål, du får alltid, eller vad jag upplevt i alla fall,
positiv, vad ska man säga, positiv feedback på det. Inte ens feedback, bemötande på det. Om jag skulle säga, men jag drömmer om att flytta. I'm so happy for you! Alltså det är liksom såhär, man engagerar sig. Wow, that's amazing! Istället för såhär, aha, kan det vara lite här? Jaha, men det låter, jag fattar, det låter svårt. Ska du inte göra, har det verkligen, det låter dyrt. Där är verkligen så här: you go for it. Alltså man peppar på ett annat sätt. Och jag gillar den. Jag gillar den peppen, för det blir att folk blir peppiga och, som du sa, vågar. Ja, verkligen. Och man är också väldigt duktig där på att skapa en ny business. Man är väldigt entreprenörig av sig. Man ser möjligheter. Jag gillar den kreativiteten, positiviteten, hoppet, och att man peppar varandra och att man höjer varandra. Jag har bara fått den känslan av att man är duktig på det där. Måste bara lägga till en grej på när du sa 3 bra grejer. Så är det 3 grejer som USA är bättre på än Sverige. Du snackar om människor och kulturen. Där måste jag bara göra ett tillägg. Så sagt, jag har ju varit i USA 5 gånger, om vi räknar med gången vi var där. Och 3 av de gångerna så bodde jag på ett Airbnb. Ett jättemysigt par som bodde i North Hollywood. Och nu bodde vi på ett annat ställe för att vi ville bo hos det här paret, men deras boende hade blivit för dyrt. Men jag har ju fortfarande kontakt med dem på Facebook och så här, kommenterar varandras inlägg och gillar och så. Så vi var ju faktiskt där på en spelkväll nu när Lars kom hälsa på, för att jag och Lars har bott hos dem tidigare så vi båda känner dem. Vem är Lars? Lars. Lars who? Någon vän till mig. Ja, vi vill ju till en bjuda på middag. Ja, så de bjöd på middag och spelkväll och grejer fast vi inte bodde hos dem. Det är lite det jag vill mena på, att så här, hur trevliga och gästvänliga de är. Jag gillar det. Och att de välkomnade mig, för jag har inte träffat dem, för jag var inte med då. De välkomnade mig också som att vi har träffats 100 gånger och liksom frågar mig, ta hand om mig, och jag gillar det. Jag tycker det, gästvänligheten är väldigt fin där. Ja, man är också väldigt hjälpsam om du skulle behöva hjälp. Ja, men till exempel vi berättar för dem att för de bor nära Universal Studios, och alla som bor i närheten av Universal Studios hade tydligen fått så här gratis parkeringspass för att tydligen stör det att det ligger i området. Så då har de gjort så att de ger det till alla som bor i området. Och då berättade vi att vi skulle dit och spela in videos och allting. Då fick vi låna deras parking pass. Ja, som annars skulle kosta så här. Det skulle kosta annars 700 kronor för oss att stå och parkera en hel dag. Nu fick vi det gratis på grund av det. Ja, så det jag menar, man är väldigt hjälpsam, men direkt man bara, jag hjälper dig. Man är väldigt, jag känner bara få den viben liksom. Och när jag bodde där med Lars förut, vi var där över jul och nyår. Ja. Så här, då bjöd de in oss på julafton och vi fick fira jul och grejer. Ja, men, det är det jag menar. Och de vi bodde hos nu också, de bjöd också in oss när de hade gäster över. Ja. Då bjöd de in oss och bara, vill ni ha mat? Vi bara, nej men gud, inte ska väl vi svenskar. Och bara, nej vi vill inte störa. Fast vi var skithungriga typ. Och de bara, jo men skärp er, kom nu liksom. Och satt för där och fick middag, alltså jättegod middag. Jag gillar det. Ja. Jag vill ha i mitt framtida hem. Det sa jag om vår lägenhet också, att nu är det lite större, inte mycket större men lite. Jag vill att folk ska komma hem till oss. Jag vill ha ett socialt hem. Sen jag bor i ett hus i mitt framtida liv, då vill jag att folk ska kunna känna att man kommer hem. Jag vill kunna bjuda hem grannen. Alltså jag vill ha lite. Ja. Men om vi ska vända på kakan då, kan du nämna 3 grejer som är bättre med Sverige än USA? Oj, många också. Alltså Sverige är fantastiskt. Så sätt. Ja, på många sätt. Jag vill veta 3 stycken anledningar. Vart ska jag ens börja? Det är ju väldigt skevt med, jag vet inte vad man ska kalla detta, men det är ju väldigt mycket vad heter det? Fattigdom, hemlöshet, vad ska man kalla det? Arbetslöshet, hemlöshet, det är mycket, finns ju många hemlösa nu vet jag inte om det är USA generellt, men jag har ju bara varit i LA då som sagt. Men det känns som att det känns som att här i Sverige kan man vara lite mittemellan. Men i USA eller LA känns som att du antingen är stenrik och bor uppe i hillsen, eller så kämpar du varje dag för att få i dig näring du behöver. Det är lite, jag gillar inte den, vad heter det? Alltså, klasskillnaden. Precis. Den blir väldigt skev. Och det tycker jag är lite obehagligt. Och jag tycker det är väldigt sorgligt. De har ju inte några riktiga, som jag fattar i alla fall, inga riktiga skyddsnät där borta. Och så här, blir du av med jobbet då kan det hamna på gatan nästa dag. Ja, det tycker jag. Jag gillar inte den.
Jag gillar inte det, jag vet inte vad det heter. Tycker det är jobbigast när man ser folk i ens egen ålder hamna på gatan där Ja, borta. jag tycker det är fruktansvärt. Det var 1. Och 2 går väl ihop lite med det också. Det här med att det känns som att du typ måste vara rik för att kunna bo i USA. Och då menar inte jag med materiella ting, utan jag menar med försäkringar och alltså om du bryter benet, det blir skitdyrt för dig. Så egentligen, för nu fokus ska egentligen vara saker som är bättre i Sverige, så det du menar då... Jag menar att i Sverige är det bättre. Det är billigare att bo i Sverige, det är det du menar egentligen. Ja, men vi har också liksom, om jag bryter benet och hamnar på sjukhus, jag vet inte vad kostnaden skulle bli, vad får jag betala för ambulansen. Men det hör lite ihop med förra, för det handlar ju om skyddsnät och sånt. Ja, okej, det handlar lite om det. Men typ jag som är allergiker, om jag ska hamna på sjukhus, skulle det kosta mig 100 000 då eller? Ja, det vill jag inte ens veta. Eller så måste jag ha en försäkring som kostar mig 300 000 i månaden. Det är det jag menar. Du fick ju faktiskt en liten allergi... Jag har faktiskt inte lärt mig vad ordet heter än. Allergisk reaktion. Ja. Fick du nu vara där borta? Ja, liten. Men det vill vi inte prata om. Nej, så det går absolut, det går upp i första punkten, men ändå inte. För först var det lite mer att det antingen klasskillnaden, och sen var det mer att jag gillar att saker kostar så mycket för att kunna överleva. Nej. Med skyddsnätet. Och nummer 3 då, vad jag inte gillar. Nej, men du formulerar det fel. Saker som är bättre i Sverige än USA. Jaha, okej, förlåt. Jag skulle säga maten. Alltså livsmedel. Vi i Sverige är väldigt bortskämda, men vi har väldigt bra mat. Ren, fräsch mat. Det finns i USA också, men det är precis som att du måste betala då. Men vet du vad de har i USA? Hormonfri kyckling. Alltså det var så sjukt att när vi ska köpa kyckling, då var det så här stora loggor. Steroidfri, hormonfri. Man bara, om jag går och köper Kungsfågeln kyckling då, eller Guldfågeln menar jag, eller vad heter det? Ja. Då står det väl inte så, eller? Då börjar man säga, vad då är all kyckling så här? Va? Jag vet inte, men vi är bortskämda i Sverige med väldigt fin mat. Vad tycker du är bättre med Sverige jämfört med USA? Ja, men det ska jag berätta för dig, Julia. Ja. Jag har förberett 3 stycken punkter. Ja, gärna berätta dem. Ja, jag glömde bort dem, så jag måste kolla Men min bok. alltså, det är helt otroligt. Du är ju såhär, suttit en vecka och såhär, tänkt ut dina svar. Jag får ju såhär svar. Det gjorde jag igår kväll. Fortfarande, jag vill ha natten på dig. Men nummer 1, samma som du var inne på. Våran standard är högre här i Sverige än vad den är i USA. För som du sa i USA, det finns antingen ett lågt eller ett högt, men det finns inget mellanregister. Det var ju det ordet du bad dig hjälpa mig med ord, sa jag. Jag sparade till mig själv. Men mellanregistret här är mycket högre än vad det är i USA, för det finns inte ens i USA. Och återigen, LA, vi har inte varit i resten av USA, vi vet inte mer, men jag misstänker. I would guess it's the same. Men så här, kollektivtrafik och sånt, här är ju kollektivtrafiken fräsch. Ja. Där så här, du vill inte åka med kollektivtrafiken där. Nummer 2 kan vara den viktigaste av dem alla. Oj, spännande. Nu är vi inne på saker som då är bättre med Sverige än USA. Såsutbudet. Alltså jag är ju en såskille utifall man inte visste det. Och när vi skulle handla i matvarubutikerna där, såsutbudet var obefintligt. Det fanns sås. Nej, det fanns inte sås. Dressingar. De har dressing till allt. Och sen den såsen de har, det är typ så här marinara sås eller typ så här, typ man köpte hem en pizza, då fick man så här marinara sås till, eller vitlöksdipp. Ja, precis. De kör dipp eller marinad. De kör inte sås på samma sätt som vi gör. Nej, och precis. Och dipp, när man handlade chips, då fanns det färdigblandade dippar till chipsen. Bara att de stod i samma hylla som chipsen. Alltså helt okylda. Vilket är att de är då inte gjort på som i Sverige, vi gör på liksom på crème fraîche eller gräddfil. Ja. Det innebär att de gjort på något annat. Som håller i värmen. Som håller i värmen. Och när man testar de här, de var typ geléa. Ja. Det var äckligt. Och nummer 3. Drickskulturen. Alltså jag gillar inte drickskulturen som var i USA. Hemsk. Jag är av den tanken att jag tycker inte dricks ska tas för givet av mig som kund. Utan dricks ska ges om jag tycker att det här har varit
top of the top. Servicen har varit extraordinärt och det var så här. Okej, det här var någonting utöver mitt vanliga restaurangbesök. Men går jag på en restaurang på Strandvägen som ligger på en fin location, de har förmodligen mer erfaren personal eftersom det är ett finare ställe, då tänker jag att man bakar in allt det i priset på menyn som jag får framför mig. Ja. Sen om jag vill ge något extra utöver det, då är det en bonus. Men i USA, det var liksom, handlar du på Starbucks, då liksom flippar baristan skärmen mot dig och där står dricksalternativen, vilket i USA är, om jag inte minns fel, Det var 22 vill de ha. jag tror det brukar vara 3 alternativ. Jag tror det var 15, 20 och 22 eller något sånt där. Jag tror 28 fanns också. Ja, det var lite olika på vissa ställen. Under 15, 22, 28 Ja, procent, ja. När jag beställer en kaffe från en barista, alltså att göra kaffen för dem, det är ju deras jobb. Och vad är servicen? Att jag betalar i luckan och du sträcker en kaffe till mig. Men i USA då, deras motivering är att de får så pass dålig grundlön så att de lever på dricksen. Exakt. Vilket är ett väldigt konstigt system. Precis. Och då fattar jag att de behöver dricksen. Men jag tycker ju att deras grundlön ska vara högre. Att dricksen ska bara vara... Arbetsgivarna kan ju inte lägga det på kunden att Nej, vi ska betala deras lön i form av dricks. När jag har jobbat inom restaurang, när man har fått dricks, det har heller inte gått till en personligen. Det har gått till någon form av så här, till alla, alltså en kassa liksom. Ja. Som man sen gör något för. Ja, för det har inte jag fattat typ på Starbucks då, när jag betalar med mitt kort i kortautomaten. Vart går den dricksen? Jag tror inte den går liksom till hennes ficka. Det är en annan sak om du ger en sedel på en restaurang. Då vet jag inte vad de gör av den sedeln, såklart. Men oavsett, men det är också, det är klart de ska ha en... också, om vi ska ta den grejen att man ger en sedel till någon på en restaurang, det ska ju skattas för. Det är ju inkomst. Gud, det där blir bara så huvudvärk. Det får man ju inte stoppa i fickan heller. Nej, men det är huvudvärk. Anyways, deras drickskultur är sjuk och de borde ha bättre grunder så man inte behöver dricks. Men jag har hört att de håller på att ändra det nu. Okej, för jag tycker snarare att vi i Sverige börjar anamma det. För nu har de börjat med det när man typ handlar en öl på barer och sånt. Ja. Då flippar de ju kortautomaten mot dig och så får de här 3 dricksalternativen precis som i USA. Jo, men det är klart de försöker med det. Det funkar i USA, det är klart. Det är också så här, jag beställde en öl. Alltså, ja, men vadå, om du har druckit 3 öl? Du hällde upp den tappkranen och gav den till mig. Men om du har druckit 3 öl, då kanske du råkar trycka på 10% och då får de pengar. Alltså, de vinner ju på det. Jag fattar varför de gör det. Men jag tycker inte om kulturen att man måste dricksa. Det är det jag inte gillar. Ja, precis. Jag gillar inte att det förväntas av mig. Nej, och att de blir sura om man inte gör det. Men jag vill heller inte att de ska jobba för en dålig lön. Det är klart jag vill, men jag tycker att deras arbetsplats ska höja deras lön, eller vem det är nu som bestämmer det. Ja, det är upp till någon typ av fack och jobba upp deras rättigheter. Så att dricksen inte ska vara nödvändig för att du ska få en okej lön. Är vi klara med USA nu? Ja, nu får vi räcka. I'm sorry. Vi älskar USA. Sponsra oss! Flyg oss till USA! Detta avsnitt är i samarbete med USA. Gud, USA är ett kaosland som man tänker efter. Herregud. Är det dags? Vill du göra den äran? Veckans googling. Rulla introt, eller klippet, eller ingen. Rulla den bara. Vad smidigt det blev! Rulla den bara, nu! Veckans googling. Dags för veckans googling. Nino Hellmans googling den här veckan. Vi har... Okej, det här är ganska kul. Är Red Bull farligt? Jag fick lite ångest efter förra veckans avsnitt, för jag insåg att jag har gått på sånt som man har hört under sin uppväxt. Men då nu kommer du direkt få kritik att du använder ordet ångest. Det har du fått innan, ja. Du ångrar dig. Har jag fått det innan? Ja. Har inte jag sett. Nej, men du nej. Men vadå? Kan man inte Jag vet ha inte. ångest? Jag vet inte. Jag bara säger man att... behöver inte ha ångest som en diagnostiserat för ångest, eller? Nej. Men det finns... Det är en annan diskussion. Jag ångrar mig då. Ja. Jag ångrar mig att det uttalet som jag gjorde om Red Bull, för jag inser att den informationen jag har, det är från när man växte upp och då fanns inte de här andra funktionsdryckerna. Nej. Men
för jag uttalade mig i förra avsnittet att med samarbetspartners och så att Red Bull är en partner vi förmodligen skulle säga nej till. Men här sitter jag med en Celsius i det här avsnittet och har gjort det i typ alla avsnitt. Och jag har googlat och researchat och det är snarare tvärtom. Eller egentligen inte ens tvärtom. Alltså där, det finns ingen av energidryckerna som är bättre eller sämre än den andra. Nej. Men Red Bull innehåller mindre koffein än Celsius till exempel. Ja. Så att, Men du nämnde ett ämne på te. I retract my statement. Ja, du nämnde ett ämne på te som du sa att Red Bull innehöll. Ja, taurin. Ja. Men det finns i Celsius också. Ja, som andra ord, Red Bull sponsrar oss. Eller så. Ja. Ja, men det är bra att du kollade upp det. Ja, jag ville kika. Ja. Sen har vi Maktbarometern 2024. Oh. För jag såg att den släpptes igår och då ville jag kolla om vi kom med på någon av listorna. Kommer vi aldrig vara. Vi kommer inte med på någon av listorna. Och vi brukar inte göra det för att vi har ju så mycket internationella följare på våra största plattformar. Ja, men jag tycker det finns ändå någonting jag tycker är orättvist. Det är klart att alltså jag vill jättegärna hamna med på de listorna för att i den branschen man jobbar, dels de som dansare men också som kreatör och influencer. Vi har ju inte riktigt så här galer eller priser man kan få för att bli erkänd för sitt arbete. Och då när det väl kommer något som Maktbarometern där man faktiskt kan få något typ av erkännande, då är det klart man vill komma med där. Jo, men det är klart, men för mig är det mer så här. För mig handlar det mer om så här rättvisa beslut. Så här, om jag kollar på den och så ser jag, ja men det är massa bra kreatörer och kanaler med. Fantastiska. Så här, ja, absolut. Och sen kanske jag kollar lite längre ner då och så kollar jag in på dessa konton och så bara, men va? Då förstår jag inte riktigt utan att försöka låta med hybris, men vi har hållit på med det här i många, många år och vi har väldigt många följare och väldigt haft otroliga engagemang och visningar. Och då blir det så dumt att jag ska jämföras om jag jobbar 5 år och har 1,5 miljoner följare och 1000 miljoner visningar. och så får inte jag vara med på den listan för mitt arbete jag har gjort för att någon annan som hade 10 000 följare och 2000 visningar är med på listan. Och då blir det så här, fast det blir orättvist bara för att mina största delen var internationella följare eller tittare. Jag är fortfarande till 30% svenska. Om jag ska dra till med lite jag gör så ofta att när jag säger ett ord, då ligger ett ord framför i skallen så jag säger det andra ordet också. Så bygger jag ihop hybridmeningar. Ja, kom tag. Man ska dra lite skrytsiffror. Alltså om man Nej, men det ska vi inte göra. Vi ska inte vara såna. Jag gillar inte det. Jag sa precis att jag förminskade själv. Vad ska du säga? Kan inte jag få förstora oss lite då? Men jag gillar inte det. Men nu gör du ju ännu mer en grej av det. Jag gillar inte det inte snacket längre. Att man ska säga, för det är inte allt. Det vill jag inte. Nej, bra. Då fortsätter jag. De 30% svenskar som kanske tittar på mina klipp ändå, det är fortfarande mer än vad som var för den. Så nu fattar inte jag själv ens vad jag pratar om. Anyways, jag tycker inte siffrorna är rättvisa bara för att vi är internationella följare. Jag tycker att absolut vi förtjänar också vara med någon gång på den listan med någon kanal. Ja, det tycker jag absolut. Ja, så jag tar det lite, jag tar inte det så här hårt. Jag bara tycker så här, är det någon som har sett vad vi gör i 5 år? Jag menar inte just nu. Jag menar vi har hållit på med det i 5 år och vi har haft många visningar och engagemang. Så jag tycker bara det känns lite orättvist när någon som inte tar det, som inte lägger ner tanke eller tid eller makt va? Gud, jag blir trött nu. På sina videos så sitter jag och, jag vet inte, jag tycker bara det känns lite orättvist ibland. Ja, men jag är jätteglad för allas med, för det är många bra på listan som jag verkligen säger you go, som förtjänar det. Stort grattis till alla våra vänner och kollegor som kom med på listan. Grymt. Skitkul. I see you, men det är många också så här som man bara, eller man börjar fråga sig, men är det någon som har sett mig? Är det bara för att vi har en stor internationell publik? Varför ska det bita mig i arslet? Ja, för de som inte vet det, vi förklarade inte ens vad Maktbarometern är, för att det är klart vi som jobbar med det har koll, men alla som lyssnar kanske inte förstår vad det är. Och det är alltså då en mätning som, jag tror de heter Mediaakademin, som de gör varje år, där de
gör en lista på alla sociala medieplattformar och då gör de en lista på vilka som är mäktigast på de här plattformarna. Men de räknar ju då bara svenskt engagemang och svensk publik. Så därför räknas mycket av vår publik bort. Men det som är så synd då, för att vi har en jättestor svensk publik också. Absolut. Så det, om vi säger att jag skulle ha 100 000 visningar på ett klipp. Och så är 30% av dem säger vi svenskar. Och det är fortfarande 30 000 visningar på det. Medan den som jag kanske hamnar på listan kanske har 10 000. Men nej, jag ska inte säga siffror i visningar, men jag ska kolla våra visningar 30 senaste dagarna på TikTok och ska säga hur många av dem som är svenska. Och 28 senaste dagarna på våran TikTok så är det 66% svenskar som har kollat. Det är det jag menar. Vi är fortfarande en extremt stor svensk publik. 66% är svenska. Men det är precis som att man skiter i oss i svenska sociala mediebranschen för att vi har en internationell publik också. Jag vet inte, jag har bara alltid känt mig lite sådär bortsedd. Ja, men samma här. Precis som att ingen... Jag vet inte. Återigen vill jag bara säga, jag är inte avundsjuk. Det är bara att jag har ju siffrorna framför mig. Jag ser ju mina siffror varje dag. Och när jag jämför dem med folk som kanske är på den här listan varje år eller som är nya sådär, så ser jag att det stämmer inte överens. Jag har ju andra siffror som den inte har, som är kanske tredubblade. Varför jag då inte är med på listan? För jag har jobbat svinhårt i så många år. Så det är bara en sån, jag skulle jättegärna vilja ha svar på det, absolut. Men sen lägger jag inte mitt värde i den listan såklart. Och jag är jätteglad för alla som är på den listan. För det är jättemånga duktiga som sagt och många kollegor. Och ni som är på listan, grattis som sagt. Men det jag också vill tillägga är att på varje plattform, de listar också topp 200 och vi är fortfarande inte med. Nej, och aldrig varit, det är bara det jag menar. Och då menar inte jag så här alla plattformar, utan de har kanske topp 200 TikTok, topp 200 Instagram, topp 200 YouTube. Och när jag pratar menar jag mest TikTok då, för det är vår största plattform. Anyways, det spelar ingen roll, du hade dina googlingar. What's yours? Jag hade ganska många, men det var ingen som var så här jätteweird tycker jag. Nej. Jag skrev ner under veckan, för annars försvinner de ju sagt. Vi var ju och käkade ramen. Det var vi. Och vi var så här, hur käkar man egentligen ramen? Hur gör man egentligen? För det var skitvarmt och vi med man sked, man har pinnar. Så jag googlade how to actually eat ramen. Ja, för vi hade inte så bra koll, märkte vi. Nej, alltså det är ju ganska svårt, för det är liksom nudlar och vatten. Man bara, hur äter jag det här egentligen? En svensk soppa käkar vi med sked, men eftersom det är spaghetti i liksom nudlar så blir det ju så här, ja. Men då fanns det faktiskt en teknik. Okej. Man skulle ha skeden i ena handen och så tar man liksom buljongen och sen med pinnarna tar du upp lite, inte många nudlar som jag gjorde och bet av, utan man tar upp lite och surplar i sig så här. Aha, det har man ju sett. Exakt, och när jag såg det, jag bara, ja självklart. Så det var en taktik, för då skulle också smakerna höjas och du skulle verkligen äta den jättevarm. Det var viktigt för att och på det här sättet skulle den hålla värmen länge också. Så det fanns en teknik. Jag kollade på en YouTube-video om det här. Vi får käka ramen nästa gång. Ja. Och by the way, jag älskar att det finns en YouTube-video för allt. Jag älskar också det. Love it. Alltså som på TikTok, man går in och bara söker how to eat ramen, så får man en video och man bara tack. Sen har jag vilken ska jag välja då? Jo, men återigen när vi var och käkade ramen så var det ju bambu. Bambuskott eller bambu i. Och då var det så här, vi kom på den frågan bara, vad är det egentligen det för bambu är ju träd? Så vad är det jag äter? Äter jag trädet? Nej, det kan jag inte äta. Så jag var tvungen att googla på vad är det jag äter. Och det här var ganska komplext tyckte jag, för det var inte tydligt så. Då är det bambuskott. Säger mig fortfarande ingenting. Som jag tolkade det på bilder, mini-bambuträd. Alltså skott, som granskott. Det som håller på att växa ut. Så för det är fortfarande mjukt. Det har inte hårdnat än. Och min tredje är vitlöksdoft på fingrarna. Hur man får bort det. Okej. För att varje gång man hackar vitlök eller har vitlök i maten på något sätt, skalat och höll på, så luktar fingrarna vitlök i 2 veckor. Och det spelar ingen roll hur mycket man duschar, tvättar händerna, det sitter kvar. Och varje gång man kommer åt, man sminkar sig, så bara, vad är det som stinker?
Ja, det är mina fingrar och så är det alla 10 liksom. Alla 10. Ja, så det är så här, stör mig så mycket och så vet man står mascara och så bara vad är det? Och så har man hur mycket så här, eller lagt ner en massa pengar och tid på så här välmanikurerade naglar och så vad fan spelar det för roll? Jag har snygga naglar och stinker vitlök. Sexigt, alltså. Miau. Alltså, så, och vitlök har man i väldigt många maträtter så man typ luktar alltså vitlök konstant. Och jag är så trött på detta så jag bara okej, hur får man bort vitlöksdoft från fingrarna? Och då fick jag som svar massa husmorsknep och massa så här tröga svar som blir så här riktigt så här trött i huvudet på. Kaffesump. Det känns som kaffesump är så här alla. Skulle man skriva så här pås runt ögonen. Kaffesump. Man bara, men kommer jag ställa mig och koka kaffe och stoppa ner fingrarna i kaffesumpen sen? Nej, jag vet inte. Sen finns det något som heter ståltvål, tror man kallar det. Eller järntvål. Det ser ut som en sån här tvål, alltså en sån fast tvål. Tvålkloss, men den är i metall. Jag vet liksom, man typ... Jag ser Svinto framför mig. Nej, alltså den är slät. Alltså den gör inte ont. Den är bara i metall och det ska typ suga åt sig. Jag vet inte, mina föräldrar hade en sån en gång. Jag vet inte om det hjälper. Men ska man ha den framme då? Eller vänta. Och så kommer det så här citron och ättika och såna här klassiska husmors. Ja, citron ska ju hjälpa mot allt. Jag vet inte varför. Sen kommer så här vitlökspress. Man bara, men jag är ju inte dum i huvudet. Men fortfarande, jag måste skala. Det är fortfarande det som... Ja, så här, lökhackare. Ja, det fattar väl jag också att det är bättre. Men ja, ibland ska man hacka, står det, finhacka, vitlök. Så det var mina 3 googlingar. Det blev en långkörare idag. Vi har inte kommit in i det här än, va? Vet att vi snackade om innan vi gick in i studion idag att det här kommer gå snabbt, det kommer gå enkelt, kommer gå smidigt. Ja, nu har vi spelat in i 2 timmar. Ja. Vad bra, kul att klippa det. Ber hemskt mycket om ursäkt för det, men jag hoppas att ni fann avsnittet intressant. Jag tänker, om ni fortfarande är kvar så fann ni det hyfsat intressant i alla fall. Och om ni gjorde det, släng jättegärna en tumme upp om ni kikar på YouTube, eller lyssnar på Spotify eller vart ni nu lyssnar på podden, så ge ett betyg på podden. Vi skulle bli jätteglada för det. Och har man feedback vill jag också säga till, för det har ändå gått 6 avsnitt. Har man feedback får man jättegärna ge den. Absolut. Ge dock inte gärna feedback här på slutet, för nu börjar jag bli väldigt måsig i huvudet och min röst börjar bli väldigt mumlig, hör jag. Så ge gärna feedback på första halvan. Anyways, tack så mycket för att ni har kikat, lyssnat. Ta hand om er och glöm aldrig bort att ni är grymma, precis som ni är, för det är ni. Så ses vi nästa gång. Och glöm inte be you, be kind. Hej då! See ya!